Tack för att du stannade till hos oss, Jörgen. Tack detsamma. Och vi tittar på höjdpunkter. Och det finns ju några delikatesser. Här var ju en möjlighet för Papa Diouf som räddades på mållinjen. Sen var det Mats Albeck som visade att han har en fin vänsterfot. Det hade kunnat bli ett riktigt läckert mål det där om den hade haft en eller två decimeter lite lägre. Och så det här, Stefan Larsson med inspelet och träffen. Alltså det är ju helt löjligt vackert. Svante Ingelsson har gjort svensk fotbolls vackraste mål under träningsmatcherna. Det vågar jag utlova. Jag har inte sett alla mål, det har ni rätt i. Men går det att göra så mycket vackrare? Elmia Rasmus var ju alldeles lysande så länge han var med. Och fortsätter han att spela så där så får vi ha en övertalningskampanj. Det kom inspelet. Det var Papa Diouf som var så där nära att nicka in 2-0. Fint inlägg också, Emin Nouri. Ett fint anfall överhuvudtaget från just grundades på Rasmus Elms egna kvalitet där. Avblåst var det ju där i möjligheten som Björdal tog sig. En spelvändning. En av de där möjligheterna som Peter Svärd också pratade om, Svante Ingelsson, som var duktig, får ju den passningen av Söderqvist. Men inte riktigt samma arena träff kan vi väl säga som han fick efter en halvtimme. Jamieson, när Göteborg bytte sida så kom det fina inlägget och så kommer han ju perfekt i löpningen, Sören Rex, och knoppar in kvitteringen efter eller i den 75:e minuten ska jag säga. Det var ett vackert fotbollsmål. Två vackra fotbollsmål noterar vi från Ullevi.